dagens videovlogg med Boslander. Vi har kylslaget Jämtkraft Arena. Vi har tränat idag. Vi förbereder oss för änglarna som kommer hit på söndag och får uppleva aprilväder i Jämtland. Så klä på er långkalsongerna och kom och stötta oss på söndag. För nu är vi redo för 3 nya poäng.